Ska vi gå in och gosa med? Nej, vi går inte in i de här då. Varför? Nej, vi kollar, jag mår bra här. Du, grisar är heliga. Jag går inte in här. Så kolla hur smutsigt det är. Plus den här. Jag har aldrig sett en gris så här nära. Jag tror inte att landlivet är någonting för Ali faktiskt. Ska vi ge dem lite? Mm, det kan jag. Mm, här, kom. Nej, vi går inte in och ger dem. Det var nog nästan tur att han åkte ut först av alla. Men du, de äter sand eller? Nej, det här är inte sand. Det är grismat. Ali skulle nog inte klara av att sköta gården själv. Det är nog bäst om han håller sig i storstan. Så hör de av renaste djur.